Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av PlayerUnknown Battlegrounds här på Figwip. Välkomna, välkomna våra små utterar. Ja, vart ska vi hoppa, Whippet? Där ska vi hoppa snart. Ja, vi kan hoppa här då. Vi kan hoppa dit kan vi göra. Och ibland händer ingenting. Därför klipper vi ner det här. Ja, så det blir lite montageaktigt. Tänk på det nu, gott folk. Så att det är klippt i avsnittet. Så jag vill inte läsa någonting i kommentarerna om att varför är det klippt i avsnittet? Ja, därför det är tråkigt det då. Är så. Eller alltså det är inte just tråkigt det. För att vi klipper, utan det är tråkigt för att... Att vi inte klipper. Exakt. Vi klipper bort det tråkiga. Just det, just det. Så är det faktiskt. Ska vi se hur många som är på väg till oss för att slakta alltså, oss. Alltså mitt är jättesuddigt. Jag fattar inte varför. Ja då, det är ett par stycken till här bakom oss. Har du på motion blur kanske? Nej, jag har inte det. Har du på dina glasögon? Ja, det har jag. Det har du, ja. Det är som att anti-aliasingen har bara gått hem. Aj då. Ja, det är inte bra. Det är nischgott. Nischgott. Okej, okay. Go! Let's do this, Whippy Dip! Kan vi ta det där lilla huset där som våran... Lilla huset på prärien, du? Ja, det våran gör boys. Det är våran jättebra boys. Fast jag gillar ju mer elgitarr. Trummor. Trummis, dummis. Nej, sluta. Det är bara 59 kvar, ser du. Ska vi satsa på en topp 10 idag också? Ja, det tycker jag. Jag vet inte vad vi hamnar på sist här talat. Men... Det är lite ammo, du. Ja, jag har ammo till dig, kommer jag på. Va? What? Nej, det har inte alls. Det var inget. Det är 762 här. Ja, jag vet. Det är till dig. Ja. Kan hända att jag går och jolar lite för mycket här nu. Okej. Okay. Jag sitter där och ser söt ut då. Gör det. Do it. Åh, en ump. Ump. Jag byter ut min Uzi. Ja, tack. Vi springer över öppen terräng här nu. Ja. GG. Men det är för att vi är söta. Alltså, om vi kommer på topp 50, då är jag nöjd. det, i och med att det är duo så krävs det typ tre dör. Så kommer vi på topp 50. Därför. Kills him! Nej, jag kan inte. Jag har ingen sikte när jag bara håller på point eller red dot. Jag ser han knappt. Härifrån. Ska vi springa mot han? Ska vi springa mot han och köra en YOLO? Nu kör vi YOLO. Vart sprang han? Troligtvis vart fan sprang han? Där. Jag skulle gissa huset där jag är på väg mot. Wow. Typ där? Ja. Död. Då var han ensam, GG. Han var very much alone den. Ja, men jag tror han var jätteskadad också. Ja, han hade ju precis fightats där inne. Yes. Kolla om han har någonting roligt på sig. Jag stänger det här huset. Så. Cheekpad sniper rifle. Var det någon som var här inne? Ja, det var det. Ja. M16, ja tack. Där tar jag. Tack. Bil. Tyst. Bil. Kör förbi oss. Hej då. Jäklar vad de kör. Vart låg den då? På golvet där, gör den inte det. Här har en holosite om du inte har. Ja, jag har den. Victro SMG. Ja, men vi ligger topp 50 nu i alla fall. Ja, det är alltid något. Ska vi se hur den här ringen ser ut nu då. När den landar in här. Ring. Bara att du slår en signal. Gott folk, vill ni se mer på kanalen så skriv i kommentarerna för guds skull. Som jag sa förut att det är mitt favoritspel. Jag spelar faktiskt inte lika mycket som jag kollar på streams. Men det hindrar mig inte från att ha det som favoritspel. Mm-hmm. Så är det faktiskt. Hej, hej. Jag har en SKS och en SCAR. Nu skjuts det där borta där bilen åkte till. Kom igen, ringen! Visa vart du ska. Visa vart du ska. Come on, ringen! Vi tror på dig! Oh my god. Vad? Nej, ingenting. Nu så. Åh, jävlar! Aj. Rock and roll this shit, whip it. Let's YOLO! Ska vi ta en bil? Vänta! Planet. Det är flygplan. Men vi behöver inte ta en bil än dock.
Eller så tar vi en bil och bara sticker ner till... Vi börjar vandra farm, tycker jag. Vi ska inte ta en bil alltså. Nej, det är ju fegt. Fegt? Det är ju ballt. Akta bakom nu. Vi har ju en bil här, men vi har två bilar. Jag tycker mer om att gå till fots faktiskt. Av den enkla anledningen. Vi kommer ju bli köttare när vi går till fots här, det förstår du va? Nej, jag förstår ingenting. Nej. Det här är så fruktansvärt. Men ingen har påstått någonsin att vi är smartast i världen. Eller militära strateger. Strateger. Det är nu vi får skott i ryggen från husen. Oh ja. Ska vi krypa hela vägen? Jag tänkte krypa hela vägen, ja. Ska vi göra det? Ja. Det här är danger ställe. Ser någon det här, vet du? Då är vi deras kycklinggydda. Då är vi deras kycklinggydda. Okej, här blir lite öppet. Springer. Tall grass, go down. Bil. Jag ser. Oj, han har några konstiga artefakter bakom sig. Skjut inte. Nej. Jag är långt efter dig. Det är bättre att någon annan får skjuta på dem där. Ja. Och give away their position. Precis. Jag stannar här en liten stund till. Tills ringen börjar röra på sig. Jag är så jättenära det vita, så jag vill inte springa in nu. Nej! Vad gör du? Skott från väst. Nej, eller öst. Eller jag vet inte. Helvetes Bosse, Lasse. Jag måste ta... Vart kom jag det? Jag vet inte, jag har ingen aning. Nej, det är nog från farmen. Det är sniprade. Eller var det en sniprad? För jag hörde inte den. Det var Scar. Så att, dit du kollar ish, tror jag någonstans. Jag hörde inte ett enda skott på dig. Däremot såg jag att din health gick ner. Sitt. Men du hörde inte alls vart det kommer från, eller? Nej, jag blev helt... konfunderad. Jag skulle anta husen där uppe. Där kommer en bil. Ja. Två bilar. Träff. Han är banana. Träff. Nu landar ett skott vid dig. Ja då. Jag hörde det. Och nu ligger du i ringen. Ja då. Och det är nu jag måste springa, tyvärr. Oh shit. Det är nu de skjuter. Aj. Jag flög där. 14:50. Oh, jävlar. Doable. Du vet vad jag skulle gjort där, eller vad jag sagt, jag inte skulle gjort där. Börja skjuta på bilarna som kom och kände. Ja, det är så här. Ja. Men du vet, man har gått en hel match utan att fightas. Då vill man bara skjuta lite. Det är så jävla korkat. Men jag fick in två träffar med SKS, så jag vet inte fan vad han hade. Han hade level 47 på sin armor alltså. Men ja, vi kör den till så får vi se. Level 47 väst hade den stunden. 3, 2, 1, go! Jump, motherfucker. Nej, rätt ner här nu då. Det är du, jag och 35 sysslingar som har hoppat här. Och det är dimmiga barnen! Shit, vad dimma det. Jag ser inte... Där är det en, där är det två. Där är det tre. Fyra. Ja. Jag önskar... Fem. Jag önskar dig lycka till. Mm, du med. Ha en trevlig dag. Jag droppar rätt ner i kaninen. Åh, herregud. 1, 2, 3, 4, 5. Jag ser åtminstone 5 pers bredvid mig här. 6, 7. Aj, vad mycket folk. Du vet, jag ser inte ens handen framför mig här. Nej, det gör det inte. Nu råkar jag landa på taket här. Det här är en total YOLO, by the way, för de som vill veta. Jag är på taket, Whippet. Bra, skjut någon. Nej, men jag har... Nu fan ska jag skjuta någon härifrån? Tänker du, jag vet inte ens om jag kommer härifrån. Det gör du inte, nej. Nej. Fan då! Kommer vi hoppa och göra illa mig nu. Ah!
Är det du som blir skjuten på det? Nej. Inte än. Jag ska slå dem i huvudet med min ryggsäck. Gör du det? Nej, stekpanna! Weepit, jag dogade! Ja, jag förstår det, men det här var en total jolo också. Ja, men du har ju vapen. Nu jävlar går du och fixar kycklingmiddag. Idiot! Vet du vad jag gör? Nej. Hoppa rätt ner i Narnia här. Hopp! Rätt ner i Narnia. Wow! Oh fuck, vad rädd jag blev! Dra mig i galoschen! Ja, så kan vad hade han? AK eller? AKM. Ha, Jesus, han stoppade upp den i ryggskålen på mig och drog till där. Ja. Aj. Ja, det var en trevlig liten jolo. Ja,